Så här såg det ut då hösten 2017 och det minns vi nog de flesta av oss hur stort det var. Och vissa av de här uppropen hördes starkare och vissa var lite svagare och vissa branscher var det helt tyst ifrån. Och det här är bakgrunden till det arbetet som vi initierade strax efter MeToo-uppropen. Vi som kunskapsproducent som vi ser oss, Kantar Sifo, vi vill hjälpa till här. Vilken typ av kunskap behövs för att komma till bukt med de här omfattande problemen som MeToo-uppropen visade på? Så det första vi ville göra det var att ta reda på men hur stort är det här problemet egentligen? Och är det så att de här branschuppropen som har det starkast, är det så att problemen är större där? Och där det var helt tyst, är det inga problem där? Var det därför det var tyst? Så det var det första vi ville göra. Och för att kunna göra det här så initierade vi någonting som vi kallar för samverkan för ett hållbart och inkluderande arbetsliv fritt från trakasserier. Och där ingick just då först en undersökning där vi tog reda på omfattningen. Vi ville veta hur utbrett är problemen och vart finns de och var är de störst. Och det här var ju också någonting som vi ville göra väldigt snabbt. För det påbörjades ju genast ett förändringsarbete ute på i samhället i stort, på arbetsmarknaden i stort, men också hos enskilda arbetsgivare och enskilda branscher. Och när man ska påbörja ett förändringsarbete så är det viktigt att veta hur ser nollvärdet ut. Vad är utgångsläget för att kunna följa över tid, för att se att alla de insatser som görs genom åren faktiskt har effekt och att de är kostnadseffektiva. Och att, att satsningarna görs på rätt platser ute på arbetsmarknaden. Så att därför så tycker vi att det var viktigt att börja mäta fort och kunna följa över tid. Och lite senare idag så kommer vi höra Maria från SCB som kommer berätta mer om just det här vikten av att lyssna på de anställda och värdet av att ha gjort en sån här typ av undersökning. Men inom ramen för det här samverkansprojektet så nöjer vi oss inte bara med att mäta hur det ser ut, utan vi vill också ta reda på men vad ska man då göra? Och det kanske var den första frågan som de högst ansvariga borde ha ställt sig när man såg att det här är någonting som vi har blundat för kanske allt för länge. Vad borde vi göra? Vilka typer av insatser är effektiva? Vilka typer av insatser ger det som vi vill? Vi vet ju att det här med orsak-verkan-samband, vi som har tittat på forskning, är ju svårt. Så även om de insatser som görs och alla de initiativ som görs har en god vilja bakom, är det ändå rätt insatser? Och vi vet att ibland kan det faktiskt vara så att det inte ger någon effekt alls och att det ibland kanske till och med kan vara kontraproduktivt. Så att vi vill veta vad är det då man borde göra. Och då vände vi oss till forskarna. Och vi tog initiativ till att samarbeta med några av Sveriges främsta forskare på det här området som hjälpte oss med att göra en kunskapssammanställning. Att titta på den forskning som finns kring förebyggande insatser mot sexuella trakasserier. Där. Så inom ramen för samverkansprojektet så har vi nu kunnat publicera två rapporter. Och den första har då forskare vid Göteborgs och Stockholms universitet hjälpt oss med. Och jag kommer bara nämna kort huvudslutsatserna från den rapporten. Och sen så är det då den här undersökningen som vi har gjort på Kantar Sifo bland den yrkesverksamma allmänheten. Den första undersökningen gjordes strax efter MeToo-uppropen startade och den andra gjordes nästan 2 år senare. Så att vi kan se början av en trend här kanske. Har de här insatserna som faktiskt initierades strax efter MeToo-uppropen gett någon effekt? Det här är de forskare som vi har samarbetat med. Angelica och Fredrik är framförallt de som står bakom rapporten. Och båda de här rapporterna ligger på vår hemsida. Man kan söka på samverkans,
projektet och Kantar Sifo så hittar man det. Och undersökningarna då, de är ganska stora. Den senaste vi gjorde innehåller 4 000 personer. Och det betyder att man kan bryta ner på ganska de större grupperna i alla fall på arbetsmarknaden, branscher och sektorer, kön, ålder och så vidare. Och den här undersökningen som vi har gjort, syftet med den är att den ska vara ett konstruktivt underlag för de som vill jobba med ett förändringsarbete. Så tanken är vilken typ av kunskap är värdefull för att man ska kunna ha en bra grund att stå på när man initierar ett förändringsarbete. Först så tittar vi på attityder, alltså medvetenhet bland de anställda kring de här frågorna. Och sen har vi ett avsnitt där vi tittar på olika konkreta situationer och beteenden som man kan ha varit med om. Och självklart då frekvensen av utsatthet för sexuella trakasserier men också trakasserier generellt utifrån de olika diskrimineringsgrunderna. Och vi vet ju att det här hänger samman, olika typer av diskriminering och trakasserier, kränkningar. Och sen har vi ett avsnitt där vi har uppföljande frågor till dem som säger att de har varit utsatta. Så var har man blivit utsatt? När? Av vem? Om man har varit utsatt, har man berättat det här för någon? Och det är ju kopplat till det här kring tystnadskultur. Berättar man? Och vad händer när man berättar? Hur agerar arbetsgivaren och ens kollegor? Får man det stöd man behöver? Och sen i den här senaste... I den senaste undersökningen så har vi också med ett avsnitt för chefer. De som har ett personalansvar. Vilka erfarenheter har man och vilket stöd efterfrågar man? Och nu ska jag visa en del av resultaten. Där. Det här är en av frågorna som vi ställer i undersökningen. Har du någon gång under de senaste 12 månaderna utsatts för sexuella trakasserier i eller kring din arbetssituation? Ja, nej eller tveksam vet ej. Det här är en ganska enkel, rak fråga. Och det kanske också är en sån fråga som de flesta medarbetarundersökningar innehåller när man vill fånga upp det här. Och då ser vi resultatet. Här. I den senaste mätningen så såg vi att det var 2,9% av den svenska yrkesarbetande allmänheten som svarade att ja, jag har varit med om sexuella trakasserier någon gång under de senaste 12 månaderna i en arbetssituation. Och då vill jag att vi ska fråga oss, okej, är det här hela sanningen? Är det 2,9% som har varit utsatt för allt det här som vi hörde under MeToo-uppropen? Oops, nu har vi hoppat alldeles för långt. Kan vi? Nej. Ja, okej. Okay. Ta den. Okej. Okay. Jag nämnde ju kort att vi hade ett avsnitt där vi frågade om konkreta beteenden och konkreta situationer som man har varit utsatt för. Och det här är ett antal konkreta situationer som innehåller ett mindre tolkningsutrymme än vad just begreppet sexuella trakasserier innehåller. Vi vet sedan tidigare att när man ska mäta den här typen av frågor så räcker det inte med att ställa en sån här enkel fråga. Sexuella trakasserier är ett abstrakt begrepp, ett juridiskt begrepp. Ämnet är också kopplat till skuld och skam, stigma. Vill man identifiera sig som en person som har varit utsatt för sexuella trakasserier eller inte? Så därför så hade vi också de här konkreta beteendena och situationerna som vi frågar om. Och det är allt från verbala kränkningar till grova fysiska övergrepp,
som att man har blivit, någon har tvingat en till en sexuell handling. Man har varit med om att få ovälkomna mejl och sms av sexuell art som har upplevts kränkande och så vidare. Så när vi sammanställer de här olika beteendena och handlingarna som man har varit med om, så får vi den här siffran, 13,6%. Så att den enkla frågan ger 2,9%. Och 13,6%, de här konkreta beteenden och situationerna som kan betraktas som sexuella trakasserier. Och när vi slår samman dem så får vi 14,4%. Och det här är någonting som vi tycker är väldigt viktigt, att ni som arbetsgivare som mäter det här ute på era arbetsplatser, vill man lyssna på de anställda och få en bild av verkligheten, hur ser utsattheten ut, så räcker det inte med att ställa en sån enkel fråga. Och man ska förhålla sig väldigt kritiskt till de här siffrorna. De här konkreta situationerna som vi har listat i vår undersökning, det är ju självklart inte allt man kan vara med om som kan ses som sexuella trakasserier. Men vi tror ändå att det är närmare den verklighet som de anställda befinner sig i. Så att ett kritiskt förhållningssätt, och vill man mäta det så räcker det inte med en enkel fråga. Och genomgående sen i undersökningen så är det just den här siffran 14% som vi utgår ifrån. Och så skulle vi då svara på, hur har förändringen sett ut sen MeToo-uppropen? Så här ser det ut i olika grupper. På totalen så är det 14%. Men det skiljer sig ganska mycket mellan olika grupper. Det är framförallt kvinnor som har varit utsatt något mer än män. Och det är de yngre åldersgrupperna som har varit utsatta mer än de äldre. Och hur förändringen ser ut ser vi här. Och vi ser ingen förändring sen MeToo-uppropen startade. Så 2 år efter MeToo-uppropen var, när den här andra mätningen gjordes, så ser vi inga signifikanta skillnader. Det är faktiskt så att det är sällan vi ser så här pass stabila resultat under en 2-årsperiod. Och så här ser det ut på arbetsmarknaden. Det varierar något bland tjänstemän, studerande och arbetare. Anställningsform kan ha en viss betydelse, men när vi kontrollerar för ålder så ser vi inte riktigt de här skillnaderna. Utsattheten är störst på bland kvinnor på mansdominerade arbetsplatser, som vi ser längst till vänster. Och vi ställde ju också den här frågan som vi vill ska fånga upp det här med tystnadskultur. Huruvida man har informerat någon och berättat om det här för någon. Och då ser resultaten ut så här. De mörklila staplarna är den senaste mätningen och de ljuslila staplarna är från den första mätningen då, strax efter MeToo-uppropen. Och vi ser att det vanligaste är att man berättar för en kollega. I andra hand så berättar man för en arbetsledare, en chef. Och ungefär en tredjedel har inte berättat för någon. Och ni ser att det är lite skillnad på staplarnas höjd, men det är inga signifikanta skillnader. Vi ser alltså ingen skillnad i tystnadskultur mellan de här åren. Det här är de viktigaste slutsatserna från forskningssammanställningen. Och det främsta resultatet är ju att forskning saknas i stort sett kring vad som är effektiva åtgärder för att komma till bukt med sexuella trakasserier ute på svenska arbetsplatser. Det finns en del forskning som relaterar till området, så där har vi försökt ta ut en av de viktigaste lärdomarna. Och det handlar framförallt om någonting som Maria senare kommer att prata om, att få med sig hela organisationen och även ha en stark förankring i ledningsgruppen för att komma till bukt med den här typen av problematik. Men hela rapporten finns alltså på vår hemsida.
Ja, så att de viktigaste resultaten från vårt arbete hittills, jag hoppas ju att vi kommer kunna fortsätta med det här, det är att utsattheten och tystnadskulturen, vi ser inget stöd för att det har minskat sedan MeToo-uppropen, och forskning kring vad man borde göra saknas fortfarande. Jag kan gå vidare. Måste också berätta att de som gjorde det möjligt för oss att genomföra det här arbetet, det är de här organisationerna som ni ser på bilden. Det är fackförbunden LO, Handels och Unionen, Bankernas arbetsgivarorganisation, Svenska Bankföreningen och Trygghetsstiftelsen. Och nu så vill vi ju självklart fortsätta med det här arbetet. Vi ser ju att utsattheten ser ut att vara lika stor som den var när MeToo-uppropen var. Kunskap saknas fortfarande och vi vill fortsätta mäta det här. Så vill man vara med oss eller vill man bidra på något sätt så hör av er.